Så, tjena, mitt namn är Strommen och idag är det en ny månad. Jag vet inte om det kommer på första dagen av den här månaden, men i fall det är en ny månad, första dagen, första videon den här månaden helt enkelt. För er som inte vet hur min kanal funkar, varje månad har jag en giveaway. Så den här månads giveaway är på en Corsair Glamour som Corsair har sponsrat. Så den måste jag vara med i den giveawayen. Är gillar den här videon, skriv en kommentar och var en prenumerant. Jag vet hur alla giveaways funkar, att jag kommer ha en giveaway i 30 dagar och under alla videos jag lade upp den månaden. Om ni likar det och kommenterar och samt är en prenumerant så får ni en extra poäng att komma in i den här giveawayen och vinna priset. Förra månaden var ju en Blue Yeti och jag kommer säga vinnaren till den i slutet av den här videon eller någonstans i den här videon. Ni får se, jag vet inte faktiskt vart jag säger det. Så bara ser inte om det. Men vi börjar idag med videon. Så idag tänkte vi skulle prata om lite Blue Yeti som är förra priset då. Så ja, det här är min nya mic jag använder nu för alla mina videos. Och varför jag använder den här är simpelt. Först och främst min förra mic som var en NT-USB gick sönder. Det var inte någonting som Rode gjorde fel någonting förresten. Och ni kan kolla förresten en video om den här micen här uppe i hörnet som var min gamla mic. Helt enkelt hur den gick sönder var att jag tog av den min arm. För jag tänkte jag skulle gå till någon kompis och la någonting sånt där. Jag åkte tappa den i golvet och den gick sönder. Helt utan att de visste om detta så kontaktade faktiskt Blue mig och frågade: hej, vi har några Blue Yetis här, vill du ta dem och kanske göra en giveaway på dem och kanske göra en video? Jag tänkte, varför inte? Jag behöver en ny mikrofon i alla fall. Så jag sa ja och här är vi idag. Det här är en väldigt populär mikrofon jag tror ni flesta redan vet om. Om ni är en YouTuber eller kollar på YouTubers så ni antagligen sett den här micken. Ja, den jag har är Blue Yeti Blackout. Och blackout så helt enkelt bara för vilken färg det är. Det här är svarta. Det finns även i vitt och silver hör för mig. Det här är en USB-mikrofon så ingen XLR-mic. Och den kostar ungefär 1500 kronor. Medan min gamla mic hör för mig kostade cirka 1700 kronor. Så vad är bra med denna som inte min förra mic hade och vice versa? Någonting som jag extremt gillar med den här micken som inte min förra mic hade är den har en onboard mute-knapp som ni ser här. Genom den här knappen är, som ni hör i namnet, en mutad mic. Så om vi säger att du går in i ett spel och din morsa kommer in och bara skriker på någonting och du vill inte att alla dina kompisar ska höra det, du kan bara klicka på den här knappen så mutas din mic. Om du inte har den så måste du tappa ner spelet, gå in i Discord eller vad du nu använder för att prata med dina vänner och muta där. Det kan ta lite tid och ja, det kan vara jobbigt ibland. Så det är en stor anledning för jag gillar den här micken. En annan anledning är att jag gillar lite hur den ser ut också. Den är väldigt stor som inte riktigt gillar. NT-USB är lite mindre och såg lite mer professionell ut. Men här är inte ful i alla fall. Den är fortfarande väldigt fin och jag gillar den i alla fall. En annan sak också gillar här, man kan höja och sänka micken på mikrofonen själv. Det kunde man inte på NT-USB. Lite tråkigt med det. Och sen har du också några olika modes här. Vi har fyra modes och jag kommer bara snabbt gå igenom dem, vad de gör ungefär. Den första är den här jag använder just nu som är, jag vet inte vad namnen är, men jag förklarar vad de gör. Och det är den här som ser ut som ett hjärta är. Den här tar upp ljud framifrån och den är bäst att använda om du använder den här micken. Den här är helt enkelt för om du ska prata som en podcast kanske eller bara spela in en video typ, så det är bra att använda den typ. En annan är den här som har typ två ringar som ser ut här typ. Jag vet inte om jag ska visa så, typ så. Den här tar upp då ljud från sidorna och sen finns det också en annan som har ungefär samma symbol som typ från fram och bak. Detta är bra för intervjuer eller någonting sånt här. Oftast använder man inte det dock. Och den andra är att ta upp från alla håll. Som också är bra kanske om du vill spela in ett rum typ med massa folk. Kanske som podcast också under på. Kanske sämre ljud, men ja. De flesta borde bara använda den på den ser ut som ett hjärta. På grund av det får bäst ljudkvalitet och ta upp mindre bakgrundsljud. Så det är den jag rekommenderar och jag tror de flesta kommer använda den. En annan sak också den här micken har att du kan koppla in dina hörlurar här under. För att lyssna på din mic. Och varför man skulle göra det är för att kolla om ljudet är bra innan du börjar spela in. Dock är det inte någonting jag använder, men det är många professionella som brukar göra så för att kolla så inte ljudet klippar eller sådär. För er som inte vet hur klippingar helt med du har för, jag vet inte exakt vad som händer med klippar för jag är ingen ljudexpert. Men klippingar, när du har så hög ljud så ljudprogrammet kan inte riktigt spela in det så det klippar, alltså blir det typ distorted. Så, du vet när du hör sån här meme typ antingen så hör man alltid sån här riktigt hög musik. Det är klipping. För det är så högt så ljudet förstörs. Så det är ett bra sätt att komma på. Kolla memes har du antagligen hört klipping någon gång. Så ja. Och det brukar man inte vilja ha i videos. Så det kan du också kolla på innan du spelar in om det klippar eller inte. Så det är också coolt att se. Och du kan även höja då och sänka hur mycket du vill höra här på framsidan. Som jag skulle hellre vilja ha på baksidan. För grund av jag skulle hellre vilja ha på framsidan här. När jag bara höjer och sänker micken istället för på baksidan som är lite småjobbigt. Men det är så det är. Så vad är mer om den här micken då? Någonting som är lite dråkigt med den här micken är att den har ett popfilter. Den har alltid alla mickar har inbyggda popfilter. Och för er som inte vet vad popfilter är helt enkelt
ett filter som du brukar ha framför mickar så du inte hör de här P-ljuden, alltså pop. När du säger pop, då blåser det ut väldigt mycket. Så här, exempel så här, pop. Ni hör att det blåser in i micken, det låter inte bra. Popfilter, försök helt enkelt bara ta bort det där. Alla mickar har det inbyggt, fast alla är skit som inbyggda. Så NT-USB hade ett popfilter med som du kan sätta framför, som tog bort det här problemet som inte den här micken har. Och ja, det kan vara att den är lite dyrare och därför får du med det. Men det är inte många som jag har sett göra så här. Du kan köpa till ett popfilter denna. Men jag för mig kostar några hundlappar som är lite för dyrt för min smak. Du kan även sätta på den här micken på mikrofonen som jag har just nu, som är Rode PCA 1 som jag använder, som är typ den bästa mikrofonen du kan få just nu på marknaden. Och ja, men det är lite problem på det, på grund av att här sladden blir lite i vägen och det är inte värst bra för mikrofonen, har jag märkt. Det duger, absolut, men du kan inte riktigt rotera den så exakt hur du har den, men det funkar i alla fall och det duger. Sen så får du såklart också med lite stativ med här, och det är helt okej, väger väldigt mycket och tar inte upp vibrationer eller någonting sånt där. Dock är det väldigt stort och klumpigt och kan vara lite svårt att hitta ett bra ställe att ha den på bordet. Så jag rekommenderar, om ni skaffar den här micken eller faktiskt bara vilken annan mic som helst som har som man kan krumpa på mikrofonen, skaffa en mikrofonarm, för det kommer göra ert liv mycket mycket bättre. Och det är bara det jag älskar med den här micken, att man kan ha på mikrofonarm och det är skitskönt att ha. Så skulle jag rekommendera den här micken? Jag skulle på sätt och vis, ja, rekommendera den, för det är ingen dålig mic. Men om du är ny på YouTube eller Twitch eller vad du nu tänker använda en mic för, kanske skaffa en Blue Snowball först, för ni har antagligen hört Snowball, och Snowball är en riktigt bra mic för ett bra pris. Jag får mig kosta 500-600 kronor någonting sånt där, och det är extremt bra ljudkvalitet för det priset. Och jag rekommenderar att ni skaffar den först. Jag använde en Blue Snowball förr i tiden och jag var väldigt väldigt nöjd med den. Men om man vill ta sitt arbete lite mer seriöst kan det vara bra att gå för en, ja, en Blue Yeti. Sen såklart om du vill ta ännu mer seriöst kan du gå för en XLR mic eller Blue Yeti Pro, som jag kanske kan göra video på i framtiden, vi får se. Men jag kom direkt till den här produkten en score på grund av bara lite hur den låter. Och såklart har jag använt den här micken i hela videon, så jag tänker inte riktigt göra något ljudtest för det. Ni hör ju den hela tiden. Så jag gillar den här micken. Jag rekommenderar den för de flesta antar jag. Och ja, vinnaren för giveawayn är den här personen. Så grattis till dig. Kolla dina YouTube PM så har jag antagligen skrivit där då. Eller inte antagligen, jag har skrivit där. Om du tycker att du hittar det så kolla i beskrivningen. Och där har jag frågat lite typ information jag behöver, typ ditt namn, din adress och sånt där. Hela saker jag behöver för att kunna skicka priset till dig så du får din mikrofon. Grattis till dig, och glöm inte att vi har fått en giveaway på Corsair Glaive-musen. För er som inte vet vad Corsair Glaive är, Corsair Glaive är nu Corsairs nya mus. Och vad som coolt med den är lite modulär faktiskt. Du kan ta ut delar och sätta andra saker på dem. Ganska coolt, RGB, bra mus helt enkelt. Det måste jag få med dig, gillar den här videon, skriv en kommentar och var en prenumerant på kanalen, så ses vi. Hej då.